was nicht geht, aber wenn ich guten Morgen, und das, was nicht geht, und das kommen die Eltern, so hat den anderen mit dem Tambosch, das was ich aber über was viele gemeint haben, was der mir, wenn wir mir oder da wusste, und so lohnt ein anderes Tante, was der von mir hilla, er lasst nicht mehr hilla, sondern den hilla, also der mein Tambosch liegt, so der Mom, also anderes mein Tambosch der. Aber was ist denn das denn? Aber also, ich denke, die hat das schon was ins Gerät, aber warte, kann er nicht kommen, hat alles in der Brocke, und bau gehen, und Sünde, Töge, Töge, mir auch gar nicht, was mein Mund hört, weil aber ja, weil ich und Damen also noch das Tambosch wusste mich nicht ändern. Das ist nicht voll so nice, nur nice, man fällt sich schon direkt. Das ist någon Tag, men som jag börjat med nu så kommer det någonstans upp här i hörnet kunna se lite dag och tid. Lite då, vilket jag tror kommer ni gilla förhoppningsvis, eller vi märker oss igen, ni inte gillar det. Alltså jag känner mig så stolt över mig själv, alltså jag börjar inte förrän 10 minuter och jag kommer vara i skolan. Och i klassrummet, innan jag börjar så kommer vara helt i tid, kommer vara helt fantastiskt och man kommer komma innan man börjar, slippa stressa, slippa det här och bara, men vart är vi ens? Och bara, komma in och bara, hallå bitches. Hej, det är värsta någonsin eftersom att vi hittar någon svenska så har vi typ en håltimme på, hur många timmar är vår håltimme på? Tre och en halv timme håltimme så att vi ska passa på att åka till polis. Eller jag ska åka till polis men jag typ bara, ni ska vara med mig. Så, man såg en liten fucker. Och man ska skrämma henne för att, haha. Ajo! Vad är du här? Så att mina vänner vill inte följa med, man bara hallå, vilka tråkiga ni är. Men mer och Sabbe, det får ni se ikväll, för vi ska träffas och vi ska träna, vi ska äta, vi ska ha sleep och vara lite lycklig. Jag fick precis berömma att jag har en bra vloggarm. Det kan vara mina runkmuskler också. Så det hände mitt pass och det var så hemskt. Hon bara, gör en likadan namnteckning som du gjort er i. Och alla vet som har tagit pass och ID-kort när man ska skriva den här namnteckningen. Det går inte att göra likadan. För man så, ja, man gör en sån ful namnteckning i passet. Alltså på den alla grejen. Och sen bara gör likadan, bara, nope, I can't. Bästa musiken på skolan någonsin, alltså man blir så stolt över musikåret här på skolan. Nej men så har det kommit att börja regna. Jag har ett paraply fast i jobbväskan. Ja. Och det hjälper jag så mycket just nu. Jag har ett paraply i min väska som är i skolan. Ja men vi springer. Right. Vi har en scarf och den skyddar oss mot livets alla faror och problem. Men nu ska vi falla till matsalen, äta broccoli beef. Och njuta av livet, alltså broccoli biff är en av maträtterna i skolan som verkar nästan smarrigt. Sen märker vi vad Sara får. Smarrigt! Ja men det är smarrigt! Det är smarrigt! Sen så märker vi vad Sara får, för hon är typ allergisk mot hela livet så att... Fysik 1, fysik 2 och det är 3 och kemi 1 och 2, 1 och 3. Lunchen var fett nice, fett god men... Nej. Okej, vi fick god mat men Sara som är allergisk mot livet och allt som hör till fick någon konstig mat som alltid, men det, har man allergier så får man inte konst, då får man konstig mat, då får man bara ta. De ska göra någonting konstigt plugg och jag måste ju plugga matte så att livet löser sig eventuellt förhoppningsvis, men fuck matten, alltså jag gillar det här verkligen inte det här, men man får ta som där. Så vi var tvungna, ja det kan jag kan följa med er. Lite mysigt i stan, jag var tvungen att gå därifrån. För det kom en klass och skulle ha lektion och man bara, bitch please, jag gör matte, jag har förtur. Men nej, jag var tvungen att gå för de hade med lektioner. Det kan de få ha dem, de vill vara duktiga och så. Men nu ska vi till stan, har det mysigt. Så vi ska till stan, men vem behöver paraply när man har sin scarf? Alltså som man alltid säger, man tager vad man haver för att skydda sig. Och det viktigaste för alla är att håret inte blir blött. Känner jag. Kan någon bara säga, kom, ska vi gå över här nu? Okej, vi svänger. Okej, jag ser inte vart vi är på väg. Alltså vädret har ju blivit bättre, men alltså det är inte 100% perfekt. Men alltså vad ska ni göra på väg hem nu? Det var jättemysigt att vi gick från skolan hem nu. Alltså, det var jag, Felicia och vi och folk ramlade av när de skulle ramla av. Men det var så här, lite mysig promenad hem. Så gick typ 2,5 kilometer, det var nice. Men nu är vi på väg hem så det blir fett nice och ska hem och äta. Alltså jag är så hungrig, tror jag. Eller jag vet inte, men jag tror jag är hungrig. Men vi äter ändå för att mat är livet som jag alltid sagt. Så jag är ensam hemma för mina föräldrar åkte iväg så man springer runt här i barkalsonger och bara... Alltså just nu, alltså ser ni
hur fint detta selfie-ljus är. Och jag sitter så här över på att vlogga på engelska, för ni är också av power. Då kommer jag vlogga här, alltså 2 år på engelska. Så jag sitter och övar ibland på att vlogga på engelska. Jag tycker det är lite kul. Men jag ville bara, to your information, it's really nice selfie light in here. According to me, but I don't know. What do you think? Tell me, enlighten me with your opinions, please. Thank you. Have a nice evening. Alltså jag älskar bara att jag både jag och Brynne bara, ah, men vi kommer sent, och jag bara, vadå? Ja, vi båda har missat, att vi vet inte vart det ligger, vår skola ligger. Jag vet inte vart mina skola ligger, och hon vet inte vart sina skola ligger. Så vi bara springer runt här, bara, vart kan de? Så då är vi på väg till gymmet, och det här med att packa sig effektivt, bra, smidigt. Ja, det är inte min starka sida, så jag kan inte stänga väskan som kommer här och bara, så inga hastiga rörelser, inga spring, inga moves, ingenting som bara kan bara boom, så allting ramlar rus. Alltså, ibland så önskar jag att jag hade min mammas packningsförmåga, men nej, det hade vi inte, så vi var till gymmet. Alltså, jag måste vara bättre på att börja träffa vänner, för att alltså, jag är så dålig på att träffa vänner. Jag bara sitter i mitt rum och bara, ännu en dag, och bara döda framför datorn. Mission, jag har med sönderspräckta byxor. Completed deluxe. Så, vi har varit och gymmat här, och den här grejen, hon hade med sig milkshake, hon hade med sig chips. Det är inte kvar om du vill ha det, sådana här lösningar, fett gott. Och så har man Power King. Power King, nu ska vi till ICA för att köpa lite mumsigt att äta. För en viss person hade lovat mig mat från sin restaurang, men jag har lite mindre. Så har varit kvar från lunchen, eller vad du sa? Jag valde att göra dubbelportion ifall att jag skulle se ut på ställen, men sen åkte jag hem och tog en nätisk. Ja, men för vi har varit på gymmat, det var nice. Dock så var det så här att det var fullt med machomän. Man bara, jag är inte hemma här. Jag vågar inte gymma. Vi hatade, alltså vi verkligen hatade, vi kom hit. Det var 20 sekunder innan de stängde. Men ta bara någonting snabbt, vad ser gott ut. Det hände ganska gott ut, de där köttbullar grejerna. Du vill ha biasås eller du vill ha nyttigt? Ja, men vi kan ta biasås. Nej. Ja, men ta bara vad du vill ha. Vart är pommesen? Inte vet jag. Fast. Här vid kylen. Stress. Glass. Kyckling, lax. Pommes. Så, så nu ska inte vara hatade längre, för ni hittar det vi ska ha. Jag tar. Vi är hemma. Nu är det hemma hos Sabrina. Vi ska göra mat. Men jag överlevde. Jag har ingen kondition. Men det vet ni alla. Det är dock lite feta, vi ska ha biasås. Kalvpotatis. Kornsnitzlar av något slag. Någon nudelgrej, men jag känner så här, man får vara fet och lycklig, det är som mamma säger. Man kan inte alltid vara hälsosam. Och kitchen och är på sin rätta plats. Återigen barnförbjudet från och med nu. Det är så här, vi har ätit. Kitchen hall jobbar på igen. Så, tar sig fram.